Teckna ett uttryck för hälften av x på två olika sätt. Kan vi börja med att säga det vanligaste att eleverna använder är det här. Man dividerar ett tal med två. Obekant tal. Eller man kan skriva en halv först och sen i mitten där så skriver man x. Det är också hälften av x. Vill man också skriva i decimal, det är också okej. Okay. Så det är bråktal eller decimaltal kan du använda.